motorerna. Stänger vi av motorerna. Tack snälla mina damer och herrar. Vi börjar med den svenska nationalsången. Mina damer och herrar, det är så att när 30 sekunders skylten vänds fram, då börjar det närma sig. Håll koll på lampan där framme, mina förare som står här på startleden. Det är snart dags att åka Rönneslättsloppet 2016. Motorerna.
Yeah.